vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Där lämnar startbilen fältet. Det var tidig markförlust för nummer 4, Gilt Flevo. Snabbt till ledning nummer 8, Africa B, före nummer 1, Star Obrigado. Sedan har vi 5, Vice Versa Diamant. Utvändigt är 7, Email och Kang. Sedan invändigt nummer 9, Super Alice. Där finns 3, Järbas Primavera och 11, Zachary Font. Sedan är det 2, Radio Gaga, 10, Big Hug. Liten lucka till 12, Bonaparte. Men det är nummer 8, Africa B, som är i ledningen. 500 meter, 11,1. Rygg på ledan 1, Star Obrigado. Första häst i andra spår 5, Vice Versa Diamant. Sedan i tredje par 9, Super Alice och nummer 7, Email och Kang. I fjärde par invändigt hittar vi nummer 3, Järbas Primavera med 11, Zachary Font på utsidan. Och så avslutar nummer 10, Big Hug och 2, Radio Gaga. Vi har haft markförlust också för 12, Bonaparte. Men det är 8, Africa B, längden för 1, Star Obrigado och nummer 5, Vice Versa Diamant. Sedan är det nummer 9, Super Alice och 7, Email och Kanj upp till 1000 meter efter 1.14,6. Vi börjar sista varvet, leder gör 8, Africa B, längden före nummer 1, Star Obrigado och 5, Vice Versa Diamant. Sedan är det i tredje par invändigt nummer 9, Super Alice. Har på utsidan 7, Email och Kang. Fjärde par invändigt för 3, Järbas Primavera. Har utvändigt nummer 11, Zachary Font. I rygg där 2, Radio Gaga. Invändigt avslutar nummer 10, Big Hug. Mitt på sista bortre långsidan då. Med nummer 8, Africa B. Längden före nummer 1, Star Obrigado. Och nummer 5, Vice Versa Diamant. Här kommer nummer 11, Zachary Font. Nummer 8, Africa B med 5, Vice Versa Diamant på utsidan. I rygg på ledan 1, Star Obrigado. Andra par utvändigt nu för nummer 11, Zachary Font. Fransom femte, nummer 2, Radio Gaga. Men det är nummer 8, Africa B, 5, Vice Versa Diamant. För 1, Star Obrigado och 11, Zachary Font. Nästarna snart når upploppet. Nummer 8, Africa B, utmanas av 5, Vice Versa Diamant. Här kommer också 11, Zachary Font. 8, Africa B, 5, Vice Versa Diamant på utsidan. 8, Africa B, 5, Vice Versa Diamant. Segen går till 8, Africa B.